Då har ni kommit in till min verkstad. Jag heter Ylva Storm och jag håller till här i Årjäng. Och jag är konstnär. Och nu har ni kommit till hjärtat av min produktion, eller vad man ska kalla det. Jag är ganska anonym här. Jag har ingen reklam för mig, utan jag bara jobbar här när jag vill och när jag mår bra. Här nere har jag tillverkning av skulptur som jag bygger för hand. Jag ägnar mig åt fri skulptur. Jag skulpterar ur minnet. Minnen av livet. Jag har gått på en konstskola under 3 år. Och sen har jag haft eget. Jag bränner på ett lite speciellt vis. Jag bygger mina egna ugnar. Jag bygger ugnar av sten och plåt. Och det kallas för amalgama ugnar. Jag bränner ute med ved. Ett väldigt skitigt och tungt jobb som jag trivs bra med. Och det blir väldigt speciellt när man bränner mina skulpturer på det viset. Jag bearbetar mina skulpturer med stenar innan jag bränner, så att jag får en väldigt blank yta som jag sen kan polera upp med vax. Och när man bearbetar skulpturerna med stenar, då lämpar sig väldigt bra med den här typen av bränning. Jag ska säga det att jag jobbar mest i lera. Det är min huvudsakliga material, det är lera. Och det är också den jag bearbetar med sten och med vax. Vad kan jag säga mer då? Jag kom in på den här vägen. Jag kan säga så här att mitt intresse för konst väcktes väldigt sent i livet. Jag var nästan 35 år. Och det kom så av att jag under en sjukskrivningsperiod fick gå på en konstskola här i Årjäng och studera konst. Och där upptäckte jag min fascination för just skulptur. Jag tyckte att det var jätteroligt att bygga tredimensionellt. Jag prövade på bild och jag prövade på grafik och musik och film. Men det var skulptur jag tyckte var roligt. Och så småningom så kom jag fram till att det var lera. Jag tyckte det var roligt att arbeta i lera. Och orsaken till att jag hamnade där under en sjukskrivning, det var att mitt fjärde barn blev vaccinskadat när han var 2 år. Och fick svåra hjärnskador, och det var en väldigt tuff period då, upp till han var 5 år, och sen kan man säga att sen kraschade väl jag då. Och då hamnade jag på den här konstskolan, och var på grund av det som jag hamnade där, och på grund av att jag har fått in konsten i mitt liv, kan man säga, så klarar jag att ta hand om min son idag. Han är 15 år idag och mår faktiskt väldigt bra. Så att jag jobbar egentligen med honom mer än en heltid. Och jobbar här nere med keramiken och skulpturen när han är ute i verksamheten. Och därför så jobbar jag bara när han mår bra. Och då jobbar jag bara när jag mår bra, så mår han bra, och tvärtom. Och då brukar det synas på mina saker. Jag jobbar inte om det inte funkar med honom då. Så att därför så har jag inga skyltar hit, och därför har jag inte någon marknadsföring här i Årjäng där jag bor. För jag vill helst bara vara i fred när jag är här nere. Jag ska sitta i lugn och ro och vara tyst om jag vill ha det. Och jobba, och då kan jag skapa som bäst. Sen åker jag ut i världen. Sen är jag mycket ute i världen. Jag är utomlands. Stockholm, Oslo, Göteborg och så utomlands då i Europa. Och det går väldigt bra. Och det är ju jättekul. Då får man ju tillbaka lite granna
feedback på det man gör. Så från mingel och kindpussar i Paris till blöjor och vardag här hemma. Det är kontraster i livet som gör att det funkar väldigt bra.